Carl Fredrik Gustafsson om nya huset på Österlen, ett andra boende. För 2 år sedan köpte Carl Fredrik Gustafsson och fästmannen Petter Källén ett nytt hus på Österlen, sedan dess har huset renoverats. Nu berättar Carl Fredrik hur det går för det nya huset. Floristen Carl Fredrik Gustafsson och fästmannen Petter Källén har slagit igenom stort i Sverige efter sitt program Carl Fredrik på Österlen. Där har tittarna i 4 säsonger fått följa deras liv på gården Eklaholm som är belägen längs kusten på Österlen. Carl Fredrik på Österlen pausas, dystra beskedet från TV4. Men nyligen kom det dystra beskedet att TV4 pausar programmet tillsammans med många andra stora produktioner på kanalen. Till Hänt kunde Carl Fredrik berätta om känslorna att programmet läggs på is. Ja, lite tråkigt, men vi är ju ett i raden av program som pausas. Vi har 4 fina säsonger bakom oss samt nyårsprogram. Höga tittarsiffror och många glada, nöjda tittare som blivit inspirerade. Känns som vi slutar på topp. Vidare fortsatte Carl Fredrik berätta att ambitionen är att återuppta inspelningarna redan nästa år, men att ingenting är bestämt ännu. Avslutningsvis skriver han: nu samlar vi ny energi och får inspiration till nya TV-projekt framöver. Carl Fredrik Gustafsson om nya husköpet, nästan färdigrenoverat. Pausen av det folkkära programmet innebär att Carl Fredrik och Petter kommer ha mer tid för annat inom den närmsta tiden. Däribland för deras nya hus. Sommaren 2021 köpte de ett hus ungefär 50 minuter från deras gård i Eklaholm. Sedan dess har huset renoverats. Vi har renoverat sedan 2021. Det är ett väldigt påkostat hus. Det blir nog byns dyraste hus när det är klart, sa Carl Fredrik då till Hänt. Nu kan Carl Fredrik ge en uppdatering om hur det går med det nya huset. I en ny intervju med Hänt avslöjar han nämligen att det börjar närma sig slutet på renoveringsresan. Det är ju nästan färdigrenoverat. Men vi ska ju inte flytta in i det, utan bara ha det som ett andra hus. I Sverige är det ibland en del som har svårt att förstå att man kan ha 2 hus. En stor gård och ett hus extra. Vi har dubbla boenden helt enkelt, säger Carl Fredrik. På frågan vad det är som är kvar med renoveringen svarar Carl Fredrik: vi håller på att inreda nu framför allt. Men det är en stor källarnedgång, som vi håller på med på utsidan av huset. Det är det som är kvar. Men våra byggare har pausat lite under sommaren, men det fortsätter under hösten.